好，今天是我抗疫视频的第13期了。今天晚上呢，刚刚浏览完了瑞典电视台这边的新闻报道啊，觉得有三条新闻可以值得跟大家分享一下。其中有两条呢，都是关于目前瑞典这边划分为高危人群的老年人群的一些情况啊。那另外一条视频新闻呢，是目前有几位已经感染新冠病毒的瑞典人，他们来分享自己感染之后的一个感觉和感受，就是目前的一个症状。之前呢，我也跟身边的一些瑞典人有聊起过这个事，大部分的人呢可能都会觉得说啊，这个应该没有那么严重，即使得了新冠病毒也就是像普通的流感一样，那身体好一点的话扛过去也就过去了。我当时是很好奇为什么他们的民众会有这么乐观的想法，那后来我看了这个视频之后呢，心里就有了答案。感觉狂人Och det är så olika karaktär på smärtan. Det är ibland det är brännande, huggande. Ibland är det som blixt som slår plötsligt i hjärtat. Inget märkligt alls. Jag har haft en mild feber och det känns inget märkvärdigt förutom att man måste vara hemma. Men det jobbigaste av allt är ju den här hostan som inte vill ge sig. Att det verkligen är riktigt så här rethosta som kan komma lite när som helst. Jag har inte ord att beskriva det. Det finns ingenting som liknar det här viruset. 我觉得瑞典这边的官方媒体上呈现出来的状态就很不一样。有人说很严重，感受很糟糕。那还有一些人说，就是跟流感没有什么两样。那我觉得他们这种宣传口径的不一致呢，也导致了一些民众在这个疫情面前不知道怎么样去，到底应该怎么样去看待，或者说到底应该 take it seriously 还是 take it easy， 就是这是一个对他们来说很难去把握的事情。那正是因为这样呢，目前的瑞典民间也开始有了很多的批评。这种批评的声音尤其是针对这个医护人员目前没有得到一个更加完善的防护措施，那另外也有很多的批评的声音是在针对说这个养老院以及自己一个人独居，但是需要有一些护理人员、家庭护理人员定期的来家里到访的这样的一些老人，他们身边接触的这些专业人士，或者是说护工啊、护理人员啊、打扫清洁的，无论是怎么样的这些人员，他们如果没有得到很好的这个防护的话，与老人之间的这种交叉感染呢，就会不断的去在扩大。那这个呢，是今天的两个新闻最重要的一个关注点，大家也可以来看一看。De har ju ingenting till händerna, va? Utan ja, jag får skaffa själv. Men har de ingen handsprit med sig? Nej. Det är slut. De har skaffat nytt. De gamla som är på sjuk eller hem, vet du det? Äldreboende, ja. De pratar inte någonting om hemtjänsten. De rör ju sig ännu mer runt omkring. De har aldrig haft munskydd. Jag har inte börjat med det ännu. Men det tycker jag är väl det minsta. Nu när de går runt. Tänk på alla dessa brukare som de är runt innan de har kommit till mig. Är du orolig för att du ska få corona? Det är klart. Det är ju alla. Jag är inte ensam. Hur mår du? Ja, här är jag, pappa. Nu ser du mig, va? Här var de ju väldigt förutseende på Lillingens äldreboende. Där infördes besöksförbud 11 mars. Och då tänkte jag så här, och min syster då, som bor sedan många år i Italien, att ja, men då är pappa säker. Min första fråga var, ska ni avlägsna den personen som är smittad och ska ni testa personalen? Och då, nej, det skulle då inte göras. Och det fick till följd då att 1,5 vecka senare så hade de 5 smittade. Och sen då i 1 april så var det 11 smittade och nu har det spritt sig till hela huset. Och det är ju så att äldreboenden, det är ju vanliga boendemiljöer. Det är ju inte miljöer som är där man ska vårda svårt sjuka personer. Det finns inga slussar, det finns ingenting.
Ja, jag tycker det är djupt tragiskt och att man inte redan från början bestämde sig för att man skulle testa personal som arbetar på äldreboenden. Och det var ju det som man deklarerade från myndighetshåll, att man skulle värna om de äldre och de äldsta.